Hej 2C! Här kommer en utvärdering av distansundervisning under våren 2020. Vi vill få svar på de här frågorna för att veta hur det har gått för dig att studera hemma. Vad som har varit bra, vad som har varit dåligt, vad som har varit svårt. De här svaren kan hjälpa oss att bli bättre. Jag vill att du svarar på frågorna och skickar dina svar på mail till mig senast torsdag den 16 april. Svara på frågorna. 1. Hur går det att studera hemma? Vad är bra med att studera hemma? Vad är svårt med att studera hemma? Får du den hjälp av skolan som du behöver för att kunna studera hemma? Vad behöver du hjälp med för att kunna studera bra hemma? Får du information av din lärare vad du ska studera? Svarar din lärare dig när du har lämnat in en uppgift? Kan du fråga en kompis i klassen om du behöver hjälp? Skickar du sms, ringer du eller använder du Teams när du vill prata med en kompis i klassen? Gör du alla uppgifter du får av din lärare? Kan du komma i kontakt med din lärare när du behöver hjälp? Tycker du det är bra att studera hemma? Vad är bra med att studera hemma? Vad är inte bra med att studera hemma? Går det bra att studera på din dator? Vad går bra att studera på din dator? Vad är problemet med att studera på din dator? Här kan du skriva vad du tycker att skolan gör bra nu när ni studerar hemma. Här kan du skriva vad skolan ska göra bättre nu när ni studerar hemma. Svara på alla frågorna och skriv med hela meningar så att vi förstår dina svar bra. Lycka till och tack på förhand.